Ja, Street Week 2023. Vi hade tänkt att vara med, men Johan hade bestämt sig för tvillingfarsan. Och han är på hjärtat. Det är ganska skönt att vara ledig också. Men jag åker runt hela veckan och har för avsikt att hinna försöka lägga ut en film varje dag. Så försök att prenumerera om ni inte redan gör det. Målsättningen är som sagt en film varje dag. Kan gå till fanders på grund av tekniskt strul och så vidare som gjorde förra året. Men är lite bättre förberedda i år. Så vi går väl ner i depån så här på lördag eftermiddag och ser vilka som redan har kommit. Det kommer ju inte komma fler bilar under senare halvan av eftermiddagen och framåt kvällen. Men vi får vara med dem som här. Om ni undrar vad som låter i bakgrunden så är det ett par Porsche-grabbar som håller på att damma av banan. Jag tror de agerar sopborste för Street Week. Men häng med! Redan på söndag. Ja, eller lördag. Ja, lördag. Får inte ut och få live nu när man står en näck. Men där uppe va? Ja, det är förut va? Nitlotten som ligger där under. Ja, den där.
Ja, det är väldigt fint.